Nej, men då kör vi. Ska vi se skillnaden på shoot'em ups när det kommer till ett officiellt. Level normal, rapid on. Ja, det är ju default. Skjuta på B, power up. Ja. BGM. Good luck. Nej, kolla, vad kul. Det står good luck när man tryckte på exit där lite snabbt. Vilket trevligt spel. Normal. Two-way. Fan, vilken bra musik. Vi kör normal. Vi börjar med den så får vi se vad som händer. Ja, just det. Det där är ju verkligen spriten från det första spelet. Bam, bam. Okej. Okay. Det verkar vara någon cutscene. Jag kan inte röra mig. Oh, jävlar. Värsta Star Wars. Oh, oh, jävlar. Vad händer? Oh my god. Nej, det är ett sånt Gradius... En Gradius-boss som jagar oss. Ahahaha! Åh helvete, vilken... vilken hetsig start det här blev då! Oj, jösses! Ja, det var ju... det här var ju asgrymt sluss! Tjena, kära Joker! Välkommen! Riktigt häftig opening, alltså! Jag kan inte komma på någon shoot-em-up där man börjar med att jagas. Ja, men eller hur, Sluss? Ja, det där var... Det där... Jag blev imponerad right off the bat liksom. Hade du spelat igenom det här rospiggen, du som hade spelat? Nu ska vi se, vi har missil. Vi tar nog och jagar option. Det var lite svårt att se där vilken man hade. Nej. Nej, det här har inte varit med Tiny Ten väl. Ettan har varit med. Och bägge R-Type-spelen har ju varit med. Vad tar vi? Vi tar laser. Så tar vi en till option sen. Grejen med folk gör Romax i Pokémon-spel och röka sår i skalen. Ja, ah, precis. Nej, jag förstår ju att folk gör det, för Pokémon-spelen är ju generellt rätt så enkla, och det är därför... Det är ju därför man... man kör någon slags och grejer och sådär för att utmana sig, men ja... Ja, jag har provat några ROM-hacks och sådär också, men det känns som att de sällan är balanserade ändå. Folk har typ en vision om hur de vill ha sina... sin svårighetsgrad, och sen så blir det antingen för svårt, eller så blir det inte tillräckligt svårt ändå. Ah! Vad i helvete? Ska vi samla upp en sköld till? Utifall... bossen eller något annat innan bossen träffar oss. Vi skulle tagit en missil till. Okej, nu kommer bossen här kanske. Au, jävlar! Snygga sniglar! Man ser ju ändå en rätt skön kontrast på produktionsvärde här versus Genesis. Och då borde ju Genesis haft ett
vassare produktionsvärde. Med tanke på att det är ett så pass nyare spel. Men jag vet inte alls om de hade gjort Genesis i typ GB Studio eller om hur de har programmerat det här. För uppenbarligen så hade väl Kona mig lite större koll på hur man programmerade back in the days. Till diverse förmågor. Jävlar vad mycket skit överallt. Nej! Oh, fan, hoppande räker. Ah, försvinn. Ja, just det. Nu minns jag när vi satt och tränade. Första spelet i den här. När Sluss kom med lite tips om hur man skulle besegra bossarna skitsnabbt. Men när options låg inne i dem och grejer. Det var fan roligt. Oj, nu blev vi av med skölden. Nej! Ah, schysst! Ah! Tack! Fick jag börja precis framför bossen. Ah! Yeah, that's not nice. Can we destroy this upper part first? I gotta try that. Ah, tjena Return Kong, dude! Ja, det är fint här, vet du. Hoppas allt är bra själv. Jag tror inte vi kan förstöra den. Nej. Nej, jag tror inte det. Åh, jävlar vad dålig jag var på dem där! Continue. Aha, fick man börja? Oj. Aha. Vad hände? Nej, försvinn. Den här bossen hade så mycket mer för sig än vad jag trodde. Gjort matlådor för kommande vecka, fri resten av helgen, that's a night. Jag tänkte säga Retro Comic Dude precis, att det här har du säkert redan spelat. Det börjar väldigt bra. Jag blev tyvärr game over på den här bossen där, så det var lite synd. Checkpointen var precis... Ja! Det är cutscene, jag kan inte göra någonting. Jävlar vad coolt! Alltså, de har grejat jättemycket med det visuella i det här spelet. Nice. I'm really impressed by this game so far. Like, they're thinking about the box song. With the cutscenes and the first boss was looking really cool. Kinda looked like you could see his like blood or slime or whatever when he died. I had no clue that this game had such a production value to it. Ja, men eller hur? Verkligen Konami-känsla. Okej, den här var ju mycket skönare.
när det går missiler upp i taket också. Yeah, I'm impressed. I'm really impressed. I just thought this was a meh kind of game. And I don't know why I had that. Thought about it. Like, the first Nemesis is kinda... It's kinda... primitive. But it's a very early Game Boy game. Kinda like the first Turtles game. It's very primitive. But it's fine. I don't mind it being primitive. Oh, let's go with the double. Ja, ah, det är jättefin musik. Här ska vi försöka ligga framkanten. Alright. So I guess we can shoot his little cannons there. Whoa! I did not see that one. Oh my god. How was I supposed to know that was gonna happen? At least we get some power-ups before this boss here. Alright, so he can sap me. What kind of power-up should we... The missile is not... Yeah, we're gonna take the twin missile. Alright. So now I'm gonna see... Tjena, Corvus! Now I'm gonna see if we can destroy the cannons with the twin missiles. I'm just gonna focus on that. Alright, so they're doing like... Oh! It's a tractor beam! Oh, I understand now. I didn't see that. I'm gravitating towards the boss. It's impossible to see that by just looking at it. So he got a tractor beam locked on me. Yeah, I don't think it's a port, LGT. I think it's a unique game. Alright, so continue here actually started us. Yeah, I'm not sure, but I think it's its own unique little story. Yeah, now we don't have the twin missile and the top cannons are a hassle for us. Now we got the twin missile. Let me see, let me grab the shield, yeah. If we can survive to the boss with the shield, that's gonna help a lot. And then we'll grab... No, an option, I think. Yeah, this is the boss corridor. So we don't get that many more power-ups. Yeah, we're gonna grab the laser. So I'm not gonna focus on the cannons. I'm just gonna shoot the big guy. Whoa.
Ah, the tractor beam. Oh yeah, we can destroy the cannons. Oh, that's gonna help so much. Oh, very nice. Oh, that helped so much. Aye, another cutscene. Hell, this game is impressive. Oh. Hi, Alexa! Welcome to the second Nemesis game. This could be one of the best shoot-em-ups on the Game Boy. I'm like really impressed so far. It got the cutscene, it got events, it got very unique boss fights, amazing music, and doesn't seem to lag that much. Like, shoot-em-up lags on every retro console. That's what they do. Have you played it, Alexa? Or have you played the first Genesis? Nice of you stopping by. Always happy when your emotes are coming into the chat, of course. All those happy Game Boys. It looks better than Star Force, yeah. Star Force on the NES ain't that great of a game, to be honest. Oh my god, no! Oh, we could destroy them, alright? I don't know how I destroyed him, but such clever robots. Yeah. Ah, nice, very nice. Oh, yes! Aloy? Yeah, she's so curious about the Nemesis game. She wanna be in both rooms at the same time. Ah, oh my god, I was watching the chat. Let me see now, we need... Yeah, thank you. Very alloying! This one looks a bit mutated, right? It doesn't really look like the regular... Yeah, he has one time. Oh my god! This game is like Nemesis on... In overdrive, hyper mode. I don't know. I can't talk. I died. Ship lost. Holy crap. Not the space potatoes! Yeah, Moe's gonna grab himself a space potato. Enjoy your meal, Moola. Yeah, give me those power-ups. We need some laser for that. We need shark with laser guns for that boss. Right, so how are we gonna survive the volcano? I know I'm playing like a chicken right now. Kinda looks like chicken nuggets and or potatoes. Look safe in the corner, right? Meow, meow, meow.
Oh, too close for comfort. Playing chicken got well with the taters. Yeah, we got that boss now. We know what it's up to. Yeah, that was close for sure. We know what he's gonna do now. You shouldn't defeat a shoot 'em up boss on the first try. It's good game design to learn the encounter a bit. Don't stay in the... Ugh. Absolutely amazing music. Oh. Ah, let's grab the laser. Why not? I guess we cannot destroy the big, the hive things here, right here. So now they're gonna be... Oof. Okay, alright. I think I'm gonna grab two missiles now to get the twin missiles. No, I haven't had Dr. Pepper in a very long time. I just need my Pepsi Max, and I'm good. Can we destroy these ones? We got one of them. Yeah, alright, oh, the missiles can get them. Oh, very nice. Then we might get some extra power-ups. So we're gonna lose the shield in a minute now. Or well, any second, so we might as well. But we need that option on the boss though. Let's go for it. Yeah, perfect. I'm just playing it safe now, with the tater boss. Yeah, and I spammed. No, what happened there? What happened? I was pressing the A button. Oh, look at that! The atmosphere detail. Yeah, it's been a long time since I had a Dr. Pepper as well. Oh, and now we're down to the planet. Åh, oh, jävligt snygg effekt. Och här kommer strutsarna också, vet du. Alltså, det här spelet är ju 10 av 10 än så länge, alltså.
Jag är liksom imponerad på alla punkter. Så ser man staden där bak. Långt i bakgrunden. Man förstår, shit is about to get down. Ah, tjena gulighet. Bättre sent än aldrig. Nej. Kan man förstöra dem där eller? Nej, jag tror inte. Kanske om man skjuter. Tur att vi är powerful. Hoppas det inte kommer någon från vänster. Vi är sju, då var jag och Emily på Ica, vet du. Storhandla. Det är så skönt och lugnt på så tidigt på Ica. Även om vi såg en morsa med sitt barn som var... Hon var så uppklädd att hon skulle lika gärna ha kommit direkt från festen igår liksom. Det var det sjukaste. Ja, men hon hade full fest, alltså full sminkad och allting. Och typ högklackat och någon svart kjol och ja, hon var redo. Bra kontrast till Emily i gårdagens smink. Oborstat hår och mysbrallorna. Ja, du vann ju tävlingen i alla fall. Vem som var både skärmigast och snyggast den här morgonen. Jävlar, åker vi ner. Nu ska vi förstöra skiten från grunden. Another killer track. Oj, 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 oj. Nej, men oj, oj, oj. Golle. Hoppas att det inte är så illa. Aha, den där kunde vi inte förstöra. Den... Vad händer? Vad gör han? Han slänger såna här kicks på oss. Jag kommer bli träffad med mening nu. För att använda den där. För att börja samla en ny sköld. Det är så man spelar Gradius, vet ni. Strategisk sköldanvändande. Jag är så glad att vi bytte till den här... Ja, en sån här korridor hade vi i första Nemesis. Jag är glad att vi bytte till Twin-grejen. Twin-missilerna. Ja, det är typ en sån här korridor i första Nemesis. Fast den var nog svårare. Jag tror de var längre. Nej! Vi behöver två... Så, nu har vi en backup-sköld. Ah! Måste du inte vara under nu? Vad fan, det är ju sol hela tiden.
Jag har sett solen förr, vet du. Pepsi Max, det blir det efter streamen, vet du. Stort fint glas för att fira. Hoppas allt är bra med dig. Hem trevlig. Ja, den där var jag inte beredd på. Det var ju synd, vi var ju ganska starka. Okej, okay, då kan vi experimentera. Kan vi förstöra den här? Vart får vi börja? Master, tjena. Klassiskt svar som vi var inne och spelade. Det här med nog folk som inte spelar också, ska vi se. Man har klarat alla Gameboy-spelen? Det är omöjligt. Det går inte att klara alla Gameboy-spel. Ba-da-ba-da-bam. De är irriterande av de här två filerna som kommer i ryggen. Inte någon där två, utan någon som studsar. De där. Så man, om man snabbt skjuter dem snabbare. Sokrates, jävlar! Är Gameboyen så gammal? Man kanske har sett det i någon vision. Ah! Ja, men många, många Gameboy-spel har vi kört av. Ja, vad är det? Okej, får vi en missil till så blir det... Okej, den där jäveln kunde vi inte... Och sen skulle man gömma sig här. En chans att bygga lite mer kraft. När han inte åt ris och kyckling eller unna sig. Låter som en vettig kar den här såkretet, tycker jag. Mer än vad majoriteten av världen har gjort. Nu ska vi se här. Kommer vi... Vi kommer inte få en sköld, va? Nej. Eller? Var det mera fiender? Nej. Ja, men SNES är alltid trevligt. Varför gjorde jag sådär för? Ja, vi har klarat av två spel. Goal. Korvus är duktiga. Som sagt, 10 spel. Ah! Okej. Jag tror inte vi kan skjuta sönder den där. Ah! Tjena, NoFX. RPG på Gameboy, ja. Jajamensan.
Kolla här nu, Nofix. Jag ska använda mitt och Jonssons egna verktyg. Statsdokumentet. Klickar man på den. Och så går man till genrefliken. Och så scrollar man ner till RPG. Högst betyg. Mystic Quest från Square. 10 av 10. Great Greed, det var bra. Det var riktigt bra. Inte så känt spel heller. 10 av 10. For the Frog, The Bell Tolls. 9 av 10. Eller så går man till... Det finns någon annan flik man kan gå till också. Nej, just det är ATZ, ja. Där får man ju inte alla. Men Mystic Quest, No System Work. Det heter ju Final Fantasy Adventure i USA. Och, jävla Great Greed. De är ju två måsten alltså. Great Greed hade jag otroligt roligt med. Frågan har trådat hem. Escape! Ja, men får du fråga, The Bell Tolls är alltid bra. Okej, är han långt under oss eller nej? Vem är du? Men det här, No System Work, du som gillar shoot 'em ups. Det här spelet är jättebra. Det har liksom massa cutscenes och... Ja. Musiken, variationen, utmaningen. Allting är bara jättebra med det här spelet. Jag är väldigt imponerad av det här. Och jag trodde att det här skulle vara en trött uppföljare. Jag visste inte så mycket om det här spelet egentligen, om jag ska vara ärlig. Han ser ut som en liten fästning. Nej, snygg effekt. Bam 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 baraba bam. Huh. Det var som fan. Japanska skrev Rospiggen att det varken var dyrt eller att det inte var dyrt. Så satsar man på japanska så är det nog inga problem att få tag på ett. Fan, det här var bra alltså. Ja, det här är ju nosar på en 10. Vilka mer shoot'em ups har vi haft på Gameboy? Parodius fick 8 av 10. Det här är bättre än Parodius. Burai Fighter fick en 7a, Trax fick en 7a, Choplifter fick en 7a, Volleyfire fick en 7a, Nemesis fick en 5a, Solar Striker fick en 6a, Battered Unit Seoth fick en 6a, R-Type 1 fick en 4a. Vad gav jag R-Type 2? Nej, det måste jag se i mitt egen dokument. R-Type 2. Mm. Ja, det här var jättebra. Ja, och så börjar andra varvet. R-Type. Tvåan fick en 6a. Fan, vad snår det jag varit på betygen där då? Ja, det ligger på en... Det är en garanterad 9. Det kan nog fan vara en 10 alltså. Fick 92. Alltså... Ja, jag är jätteimponerad av det här spelet. Vi sätter en 10 för att vara... För att vara lite... För att fira den här lördagen helt enkelt.
Kanske är det Quest Arrest och Genesis som som gör att jag verkligen bara älskar det här spelet. Då skulle man försöka klara av det utan att ta en continue, då skulle det varit en helt annan utmaning också såklart. Men finns det continues, så använder vi continues. Så enkelt. Ja, men precis, Genesis kan ha dragit upp. Men alltså, musiken, settingen, cutscenesen, allting bara imponerade. Jag tänker ändå så här, Rosbyggen. Ja, vi satt faktiskt och funderade på om vi skulle spela Xenon 2 No System Works. Så bara för du nämner det så kanske vi snabbt sätter igång det också. För varför inte? Vad skulle jag säga? Jag vet inte, jag tappade tråden. Men jag hade liksom inga förväntningar på det här spelet. Jag trodde det skulle vara ett trött spel bara. Jo, nu kommer jag på. Det jag tänker lite med Google-dokumentet, eller statsdokumentet, är ju att till exempel No System Works kommer in då och tänker att fan, jag skulle vilja spela ett shoot-em-up liksom på Game Boy. Och så bara, aha, här kan man kolla vilka spel i olika genrer. Och jävlar, Nemesis 2, 10 av 10 på Game Boy. Det måste jag ju spela. Så lite så tänker jag med de här betygen också, att det får en 10 också för att det är bäst i sin genre på konsolen, helt enkelt. Vi kan inte sitta här och jämföra det här och Gradius 5 på PlayStation 2 liksom. Det är två helt olika spel. Gradius 5 kommer ju vara, eller är ju bättre, så enkelt är det. GG Alexa, tack så jättemycket. Slusk, tack för GG. Retron Comic Dude, tack för GG. Det här är bara att spela, vet du, Retron Comic Dude. Det var bra. Jonsson, tack för GG. Goliath, tack för GG. Rospiggen, tack så mycket för GG. Corvus, tack för GG. Vunlifton, tack för GG. Kassettband, tack för GG. Siba Erik, tack för GG. Mingert, tack för GG. Grusove, tack för GG. Emily Redfield, tack så mycket för GG. Trollen, tack för GG med fina stående ovationer från någon Mario groda eller någonting. Weird Wolf, tack för GG. Techbox, tack för GG. Yeah, we beat the game. Amazing game. 10 out of 10. No question about it. Kära Joker, tack för GG. Du, Mole. Xenon 2 is beatable in within an hour, right? I've gotten the impression of that game. Because I'm thinking of doing Xenon 2 as well. Ah, 1 minute pause. Yeah, let's try that game. Ja, men tack så jättemycket Techbox. Kul att du kollar förbi. Ha en grym lördag, vet du. Och söndag också. Åh, Jonsson! Jag ser en grej i Google-dokumentet. Som typ bara du och jag har koll på. Den har ändrat den beräknade tiden automatiskt. Ah, fan vad coolt. Jonsson har ju alltså lagt in så att Google-dokumentet, eller hans statsdokument, liksom agerar på hur mycket vi streamar, hur snabbt spelen går. Så det är som en levande, den känner av när Project Game Boy 3.0 bör bli klart. Så idag har det ändrats från november till oktober 2023. Och sen har vi heltidsveckorna som kan hitta på grejer också. Nej, ändrades igår, fan. Åh, vad klantigt. Jag tyckte det stod november tidigare idag också. Nej, you were 1 minute faster, Mole. Ah, that's so funny. Let me see now. Let's fire up the last game for today.
Let's see if we can beat it as well. We could go past 2 p.m. A little bit for sure.